Hej och välkomna till andakt. I söndags så var det kyndelsmässodagen och då så var det Saltarsalm 138 som var dagens Saltarsalm. Och den skulle jag vilja läsa för oss. Jag vill tacka dig av hela mitt hjärta. Inför gudarna sjunga ditt lov. Jag faller ner vänd mot ditt heliga tempel och prisa ditt namn, du som är god och trofast. Du har gjort långt mer än du lovat. Du svarade mig när jag ropade, du fyllde mig med kraft. Alla jordens kungar ska tacka dig, Herre, ty de har hört dina ord. De ska sjunga om Herrens vägar, ty stor är Herrens härlighet. Hög är Herren, men han ser de låga. Upphöjd och fjärran känner han allt. När jag drabbas av nöd bevarar du mitt liv. Mot mina fienders vrede sträcker du ut din hand. Din starka hand räddar mig. Herren ska fullborda vad han gör för mig. Herre, din godhet varar för evigt. Upphör inte med ditt verk. Den här saltarsalmen, psalm 138, är skriven av David. Av kung David. Och när jag läste den här psalmen och förberedde mig så blev jag fascinerad av vad det faktiskt står i den här psalmen. David skriver, jag vill tacka dig av hela hjärtat. Jag faller ner och prisar ditt namn. Och så avslutar den psalmen med att säga, Herren ska fullborda vad han gör för mig. Och så ber han, Herre, din godhet varar för evigt, upphör inte med ditt verk. Och så tänker jag tillbaka på det som man vet om kung David. Och om det är någonting som är säkert så är det att kung David, han stöter på ganska mycket motstånd. Både från sina egna led men också utifrån de omkringliggande länderna och kungarna som var omkring Israel. Men det är inte där som David fäster sin blick, utan David han fäster sin blick på Gud. Det var en vis man som sa det för många år sedan till mig, att det handlar om riktningen för din blick, vart du fäster din blick, vart du har din blick fäst någonstans. Och vart fäste David sin blick? Jo, han fäste den på Gud. Han tackar Gud, han tillber Gud och sen så ber han också, Herre, din godhet varar för evigt, upphör inte med ditt verk. Idag så kan du och jag vara i en situation där vi inte ser så mycket hopp. Vi kanske är förtvivlade, vi kanske är ledsna. Vi kanske är glada, vi kanske känner oss välsignade. Och i alla lägen så vet vi kanske inte vart vi ska fästa vår blick. Men då får vi lära oss av Guds ord att vi får fästa blicken utåt. Vi behöver inte se på det som pågår runt omkring oss. Vi behöver inte fästa vår blick på det som är inne i mig, som resurser som jag har, min egen kraft och styrka, utan vi får nåden av den helige ande att fästa vår blick på Jesus Kristus. Och tillsammans med psalmisten be, Herre, din godhet varar för evigt. Upphör inte med ditt verk. Och med de orden så ska vi få gå in och be den bön som Jesus själv lärde sina lärjungar att be. Låt oss be tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket,
Din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack för att du var med på just den här andakten.